billigt, ja ja. Det är billigt alltså. Om vi gör det. Stopp! Kom igen, ta det här nu! Max, kan du här uppe från början så kolla? Nej, de var här nere. Är de bara? Nej, de var ju. Det är tankar. Kom igen nu. Thank you.
Sidled, jobba i sidled! Jobba i sidled, tryck och håll! Bra försvar! Härligt! Yeah.
men vi är full. Hjälp mig igen, tack. Thank you.
enkelt steg till att... Yeah.